Aritmetriska talfölder. Aritmetriska talfölder kallas de talfölder där differensen mellan två tal som ligger nära varandra, alltså precis intill varandra, alltid är lika stor, vilka tal man än tittar på. Vi tar exempel 5, 8 och 11. Då ser vi att mellan 5 och 8 så är det 3 och mellan 8 och 11 så är det också 3. Och femman är den första talet i talföljden. Åttan är det andra talet i talföljden och elvan är det tredje talet i talföljden. Och det här att det första, andra, tredje brukar man beteckna med en. För att vi vill kunna bestämma vilket tal som helst i den här talföljden. Det vi ser då att för varje steg så ökar talet med 3 som jag sa. Och då vet vi att vi ska börja och skriva 3 gånger m. Och det kan man tänka i som treans tabell. För varje steg i treans tabell så lägger vi på 3 hela tiden. Och det är därför man måste ta då 3 gånger m, alltså 3 gånger då ordningsnumret i talföljden. Det vill säga att för första talet så ska vi n lika med 1. Okej. Vad ska jag då lägga till för att det här ska stämma? 3 gånger 1 är 3 plus 2. Då måste det bli 5. Alltså 3 gånger 1 plus 2 är lika med 5. 3 eftersom det var 3 steg emellan. Och 1 för att det var första talet i talföljden. Och så lägger jag på 2 för att det ska stämma så att det blir det här första talet 5. Och så kollar vi med de andra. Det andra talet i talföljden, alltså 3 gånger 2. Det vill säga vi sätter in 2 här för att det andra talet. Det blir 6 och så lägger vi på 2, då blir det 8. Stämmer. Tredje talet, det blir 3 gånger 3. 9 plus 2, det blir 11. Bra! Då stämmer det. Då vet vi formen för den här talföljden. 3 gånger m plus 2. Vi tar en till. Vi bestämmer formen för följande talföljd. När de tre första talen är 3, minus 1 och minus 5. För varje steg så minskar talet med 4 den här gången. Och då vet vi alltså att vi måste skriva minus 4 gånger n. Ja, här har jag då uteslutit gångertecknet, men det står ju alltid däremellan. Ja, vad ska jag då lägga till för att det ska stämma? Ja, okej. Då tänker vi efter. Alltså, första talet då skulle vara minus 4 gånger 1. Minus 4 gånger 1. Det blir alltså minus 4. Om vi lägger på plus, alltså plus 7. Då blir det minus 4 plus 7. Det är ju 3. Okej. Har vi det nu? Vi testar. Minus 4 gånger 2 är minus 8 plus 7. Det blir minus 1. Och minus 4 gånger 3 blir minus 12 plus 7 blir minus 5. Då har vi formen där. Minus 4 gånger 1 plus 7. Och det betyder att vi kan sätta in vilket tal som helst. Alltså vi skulle kunna räkna ut det 26:e talet i talföljden. Det vill säga att sätta 26 istället för 1. Alltså minus 4 gånger 26 och sen plus 7 och räkna ut vad det 26:e talet skulle vara.